Alborgen ligger i Valbo som hör till Gävle kommun. Alborgen sjukhem började byggas 1906 och stod klart 1912. Byggnaden har använts som äldreboende, sjukhem, barnhem, skola, fattighus och mentalsjukhus. Sjukhemmet var i drift ända fram till 1995. Alborgen är numera en äventyrsborg för alla åldrar. Det sägs att det inträffade en skandal där då sjukhemmet användes som barnhem tidigt 1920-tal. Ingen vet exakt vad som hände då alla papper är borta efter en arkivbrand. Det sägs att skandalen handlade om barnen och gjorde så att hela styrelsen avgick och barnen flyttades därifrån. Många har sett en skepnad med hatt vandra i korridorerna. Man har också hört ett bulligt manskratt från olika delar av byggnaden. Man har även känt lukten av cigarrer och svett i samband med detta. Det pratas även om en liten flicka som mest har setts av yngre barn och tonåringar, men även några vuxna. Flickan har av flera personer, oberoende av varandra, beskrivits som cirka 10 år gammal, med en mycket späd och liten för sin ålder. Hon sägs ha rödbrunt hår och beige kläder. Det har även hört ljud som till exempel fotsteg av barn, ett ljus skratt, viskningar och ljudet från en speldosa. Man har även hört röster från källaren samt känt kalla vindar som kommer och går utan rimlig förklaring. Detta är del 1 av 2. Här inne har tydligen en man hängt sig. Han har hängt sig här uppe i rören. Så här uppe hittade de honom. Hängandes och tog sitt liv. Ska jag dra den så får jag gör det. Ja, precis. Så att... Vi ska se vad som kan hända här. Så. Om det finns en man kvar här inne som har hängt sig här får du jättegärna ta på vår utrustning som står här på bänken. Du kan påverka det mesta där med temperatur. Så kan du ta på den. Eller så knackar du bänken där nere så kommer det ge utslag på den där ED-mätaren som står där. Eller så sänker du eller höjer temperaturen. Pettersson tar foton bara. Du har ju den gröna lampan där borta också. Om du ser den gröna lampan, kom och försök ta på den här gröna lampan. Om du lyckas ta på den här gröna lampan så vet vi att du är här. Kan du knacka i väggen eller göra något ljud här inne? Varför hängde du? Hängde du dig själv här? Var du deprimerad? Jobbade du här? Oj, det var jag så låt. Varför hängde du dig? Testa att knacka i. Knacka så här som jag gör nu. Eller prova att sätta dig. Sätt dig på bänken. Hallå? Petter går bort. Kan du säga ditt namn?
Vet man när han hängde så här i tak eller? Vet man när, ungefär vilket årtal? Det var på sent 80-tal eller tidigt 90-tal. Okej. Okay. Vet man, vad var det för någonting här då? Var det... det var omklädningsrummet, det var en dusch. Okej. Okay. Någon skulle duscha vid det. Okej. Okay. Men var det någon som jobbade här eller? Det var patient. En patient. En kille i 30-35 års ålder. Okej. Okay. Mentalvården då eller? Ja, mentalvården. Som jobbade här och som jag pratade med. Hon och hennes kollega satt. Inte vakt, jag var på dagen, men han hängde sig i bältet. Mm. Okej. Okay. Han klättrade upp i fönstret, tror jag. Är du kvar här? Vad heter du? Vill du kommunicera med oss? Ska vi gå ner mot källaren? Ja. Ska vi gå? Följer du med oss ner? Annars så kommer vi tillbaka lite senare. Har ni låst upp det här? Nej, den måste jag. Låste du? Men jag drog igen den när vi gick upp. Jag får nog stå gammal. Det är inte mörkt. Ska jag tända att det Källare. Det luktar lite unket där nere. Väldigt gammalt. Här inne så var en isoleringscell förr i tiden. Så de slängde in folk här som ja, påstod vara galna då och inte kunde hållas under styr. Det var ju alltså en dörr här. Om man tittar så ser man att det är dörren där igenmurad. Du ser att det är en dörr här bakom. Om man kikar där. Det var ju alltså dörren, inte isoleringscellen. Den dörren är ju igenmurad. Okej. Andra hållet, sen står den här stora garderoben i vägen. Här blev det jättekallt när vi körde live. Här har du där du står. Superkallt blev det. Tidigare. Ja, du stod ju där. Har vi någon med oss här inne? Jo, som låter. Har någon varit inlåst här inne? Var det så lätt? Det var så. Ja, okej. Okay. Ja, prata. Har vi någon med oss? Finns den lilla flickan här någonstans? Kan någon säga sitt namn?
väldigt kallt här i spegeln. Det börjar som att jag... Ja, jag tycker också det känns kallt. Den där blinkar till precis till orange. Vad gör med natten? Den där... Där nere på golvet, eller på... Ja, den där som svinar i. Till orange. Den blinkar till. Okej. Okay. Ingen telefoner med sig? Nej, jag har min ligggruppa. Jag har min vänner avstånd. Kom och ta på den gröna lampan om du kan. Har det här varit en isoleringscell? Jag blinkar till en gång där. En lampa lös upp lite svagt. Kan du komma och ställa dig hemma oss? Ta energi från oss. Använd den energin på våran utrustning sen. Få lampan att blinka upp. Ta på den gröna lampan. Och som sagt, när vi pratar nu, det, alltså, vi ställer frågor, men det, när vi ställer frågorna så det är inte säkert att vi får något svar. Utan det kan vara som mannen i Kumla till exempel som säger bra, när jag säger någonting som egentligen inte är en fråga. Så det kan hugga på vad som helst egentligen. Precis. Hallå? Det ska finnas en vaktmästare här. Okej. Okay. Som har jag hört talas om. Av dem som har mer mediala talanger. Okej. Okay. Så ska finnas en vaktmästare här. Och det här ska vara hans rum. Det kontor bakom. Okej. Är det något? Så ska finnas en vaktmästare här. Och det här ska vara hans rum. Det är hans kontor bakom det. Okej. Det ska finnas en vaktmästare där. Och det här ska vara hans rum. Det är hans kontor bakom det. Okej. Det ska finnas en vaktmästare där. Och det här ska vara hans rum. Det är hans kontor bakom det. Okej. Är det en vaktmästare där? Hur är det att jag kryper neråt? Är vaktmästaren kvar här nere? Jobbade du här? Hur kändes det att jobba i en gammal isoleringscell? Eller ha sitt kontor i en gammal isoleringscell? Vad heter du? Finns det ingenting här nere som vi kommunicerar? Temperaturen sjunker faktiskt mer och mer där. Förut var det på 62,3 60. När vi kom, nu 61,7. Ja, det har gått ner. 61,6. 0,6 har gått ner totalt. Mm.
Då tar vi fyra personer i lilla rummet. Ja. Där borde gå upp. Mm. Ja. Ja, vi går vidare. 61,6. Ja. Ja. Nästa eller? Här fick vi mycket kontakt, eller mycket... Har du kontakt här? Ja, som det här. Det är en sån åter. Här så... Är det okej med att prata? Ja, prata. Ja. Här sa Tammy Evans att han såg en vaktmästare. Och det var egentligen det enda spöket i det här huset som var väldigt vänligt. Okay. Sinnat till oss som var här. Ja. Som var här. Ja. Som var här. Ja. Som var här. Ja. Han sa att den här vaktmästaren hette Thomas. Okay. Han trodde han hette Thomas. Och nu undrar vi såklart om den här vaktmästaren här. Finns det någon vaktmästare här? Kan du komma och knacka i bordet? Kan du komma och ta på den gröna lampan? Kan du komma och ta på den gröna lampan här, där jag har min hand? Fan, det känns kallt här. Jag tycker det känns kallt runt själva apparaten där. Mm, ska se vad hon säger. Verkar som gå ner temperaturen. Eller? Gick den upp? Finns Thomas här? Ja. Det är Petter. Måste vara Petter. Ja. Hallå. Kan ni se oss? Eller höra oss? Finns det någon här i rummet med oss nu? Känner ni igen Alexander? Måste prata väldigt högt om vi ska kunna höra er. Kan du säga ditt namn? Skrik det så högt du kan.
Slår ner lampan. Lös till lite grann på gröna lampan. Kan du få den gröna lampan lysa upp ännu mer? Kom och ta på den här svarta apparaten. Ta på den gröna lampan. Min mage är svart. Ja, här inne loboterade de människor. Obduktionsrum. Var det isoleringscell här eller? Ja. Thomas, är du här? Finns det någon här? Ni kan kommunicera på flera sätt. Ni kan ta på den gröna lampan på apparaten framför mig. Eller så kan ni knacka i bordet. Gör någonting så jag vet att du hör. Det är att ni är här. Petter. Petterskom. Ja. Det var jag. Drog du någon stol där uppe nyligen eller? Vad sa du? Drog du någon stol eller någonting där uppe? Jag ställde ner kameran. Stativ kanske ska gå i marken. Ja, kanske. Det lät som ett öre. Ja, det är svårt att höra. Hallå? Finns det någon här? Kom och presentera det. Hallå? Kan de komma hit och knacka i bordet? Någon bil som åker förbi henne? Ja, de klarar ut mot vägen. Ja, vi går vidare. Du bara tar lugnt. Du börjar vandra här. Alla sa vad mår du?
Hallå? Har vi någon med oss? Om vi har någon med oss, kan du försöka få temperaturen att sjunka här på LJ-mätaren som står på bordet? Kan du få den att gå under 61? Försök att sänka temperaturen. Kom och knacka i bordet då. Om ni är flera, hjälps åt att komma fram och ta på den här gröna lampan. Om ni gör det kommer fler lampor att lysa upp. Finns den lilla flickan här någonstans? Kan ni komma och ta på den gröna lampan? Jag vet att det låter tjatigt, men det är ett sätt att kommunicera. Kan lilla flickan komma och ta på den gröna lampan? Vilken hårfärg har flickan? Det var en skandal som skedde här i huset för länge sedan. Kan någon berätta om skandalen? Vilket årtal skedde skandalen här i huset? Ni behöver inte vara rädda. Vi är bara här för att bekräfta saker och ting. Så kom jättegärna fram. Hur många energier finns kvar här? Kan flickan säga sitt namn? Det är ingen som vill kommunicera och prata. Vad som är röst uppifrån som pratar om någonting. Höj. Ja, fan, tredje. Ett tips är när ni pratar, det är bättre att prata vanlig röst än viskande. För viskande, den är ännu mer förrädisk. Ja, just det. Då kan man tro att det är någon som... Ja, då kan man verka. Ja, precis. Det är bara, om du vill säga något, det bara säger det rakt. Det är ingen på 62. Ja. Hon stiger. Ska man gå in i cirkusrummet, eller? Vad var det där? Ja, det var
gå till de ställen där som har berättat för oss. Det är de. Ja, vi måste sova här. Liksom. Det är ett måste. Det är här inne som det är flera lag med flickor. Det är flickor som säger att det står en gubbe när de kommer in i rummet. Det står gubbe här inne. Och de kommer in. När de kommer in sen så kommer de inte in i den här dörren. Jag sitter här. Luktar så. Ja. Så här alltså ska finnas en gubbe som ska finnas i det här rummet. Eller som vissa personer har sagt. Lagpickare har sagt att det har stått när de har kommit in runt väggen där borta. Så har det stått en kar här inne. Där borta nu. De kommer ju in i cellen bakom den andra dörren. Bakom. Och när de kommer in går de runt den här väggen. Okay. Och då har de sagt att det står en gubbe ungefär här. Okej. Okay. Och det som händer om det står någon, för det här är ett trampkänsligt golv. Ja. Om det står någon på det här golvet, då blir det rött ljus uppdraget misslyckat. Ja. De säger att vi fick rött. Vad är det med den här nu då? Fullt. Sluta dig. Är jag fulla något? Vad är det för någonting? Han var stendog. Vadå, batteri? Eller vad är det som dog? Nej, det vet jag inte. Han stendog bara. En gubbe kom. Han bara stendog. Hade över 99% när jag kollade senast. Ja. De säger att när vi fick rött ljus, för det var någon inne i rummet. Okej. Okay. Det är alltså någon står på golvet när det var på rör. Och det var ingen här. Ingen som kan komma in utifrån. Vi såg ju att det är ganska svårt att ta sig. Men här finns det många gäster som har vittnat om en närvaro, att det har varit, det var faktiskt på fulla samma sätt någon. Mm. Anna Lucia. Fast den lyser så väldigt fast så jag gissar på att det kan vara el någonting. Det är ju ett trampkänsligt golv här så det är ingen ström. Någonting elmässigt. Ja, det är ju... Just här. Ja. Fast det är ingen ström på. Nej, det är ingen ström. Det finns ingen ström. Det är ingen ström där. Kan du reagera på bara det till kablar? Ja, garanterat. Då är det jag reagerar på. För det är... Hade det blinkat då och då? Ibland? Ja, precis. Men det lyser bort på intressant. Jag tycker det är konstigt varför reagerar där. Ja, men det är bara precis. Om mannen är kvar här, kan du komma och presentera dig? Varför är du kvar här överhuvudtaget? Hur reagerar han där? Tampan? Ja, då blir jag till den där under 62. Om du är kvar här, kan du gå på golvet då? Stampa på golvet. Får inte gå ramla. Vi kan putta ner någon av de apparaterna som står på golvet. Vill du inte att folk ska vara i det här rummet? Tycker du om att skrämma folk? Och kan det här varit tidigare? Alltså när det kan ha varit någon typ av patientrum? Mm. Kan jag vara och en andra ordning, men tror jag. Okej. Okay. Längst upp var det de som gick åt. Så här har då funnits antagligen någon som har varit inlagda, kolla ut genom fönstren här. Ja. Funderat över livet. Precis.
Är flickan med oss här? Har du följt efter oss? Den lilla rödhåriga flickan. Vill du leka här? Häng i den här lilla... Ja. Repsteg, ja. Kan du ta på den? Det känns kallare, eller hur? Jag känner mig också kall. Verkar inte dra i alla fall från... Vad är det ventilation där uppe hemma någonstans för? Nej, det är ingen ventilation. Men det drar väldigt kallt. Ja, det känns som att... När någon här kan stampa i golvet. Jag hoppar på golvet. Vad fan tänker du? Ingen här. Kan ni se oss? Det är ni som viskar. Ja, ni som viskar. Mm. Den jag håller. Kan någon ta på den gröna lampan? Kan du komma med mig och ta på den gröna lampan jag har i handen? Petter. Hon har knäppt någonstans. Antingen var det Petter eller... Ja. Kan du säga ditt namn? Hallå. Vad är så sånt? Nej, det knarrar igång. Vänta. Nej, det där var så sånt. Jag tyckte det var som någonting. Ja, ja, var det allt. Jag tyckte det var en rolig val. Nej. Det var lätt som hon... Jag svarade på det där. Det stannar kvar här. Alltså. Hallå? Jag sjunker graden igen. Finns det någon här? Det där hörde jag med mina egna öron. Och det hör, ni hörde också? Ja, jag hörde också. Har frågan för mig? Är det någon? Man hör ja. Ja. Ja, men allt sånt där knarr, det är så knappt, det kan nästan utesluta det på en gång för att det är, alltså knäppningar, det är röster som är intressant på det. Andra typ av eller de riktigt sådana bank, ja. Dunk ja. Nära oss liksom. Det. De ska öppna en dörr här eller någonting. Det är Petter som går. Ja, där är Petter. Tjena. Ja.
Finns det någon här som kan säga någonting till oss? Kommunicera med oss då, prata med oss. Men rösten, det lät som att den kom. Vi gick här någonstans. Vi gick här och så bara svarade. Jag tyckte jag hörde det, men då fick jag för att det var steg. Nej, jag hörde att det var inte från valet. Nej, jag litar mer på det. Någonstans här? Ja. Men prova att sätta de här grejerna här. Här. Alla har en röst här. Jag tror det var det här ljudet. Ställ var inte från valet. Ställ på sådana här. Först ska jag beskriva. Vi kan tröja oss lite sen. Nej, ställ dem där. Det var ganska nära precis. Bara ja, visst. Bra. 2 minuter innan du kom. Oh, fan. Jag frågar, finns det någon här? Mm. Ljus här. Ja, här. Precis när vi gick förbi här. Jag hörde det. Alltså, 3 stycken av det. Jag vet inte om Tobias trodde det var någon knarr i går. Men där var det en knarr. Det lät som en röst och sa någonting tillbaka och svara. Schysst. Fick du med på film? Ja, om vi har med öronen så kommer vi garanterat att finnas med på. Ja. Om du är här, kan du trycka på knapparna? Den här kan du trycka på. Den kan trycka så här. Precis, då kommer det synas även där. Vem var det som svarade mig alldeles nyligen? Kan du säga ditt namn? Kan du säga var du är någonstans? Är du i hallen eller korridoren här eller i något av rummen? Kan du se oss? Varför är du kvar här? Får jag komma lite? Ja. Har du jobbat här? Du behöver inte hålla dig undan. Kom igen och prata med oss. Kan du knacka efter mig då? Har du dött här i huset? Vet du om att du är död? Vad är det? Vad är det? Vad är det som... Vad går det någonting? Vad är det? Vad är det? Eller att det inte såg någon röst utan en min? Eller jag vet inte, ungefär som man skulle... Och så en liten intopip-grej eller något så här konstigt. Det är dem som vi kan ta upp det. Den kan gnissla ibland. Ja, det, ja, men de kanske gnissar kanske. Det är den som kom här då. Det kan inte vara dumma som gjort det. Han är inte kvar. Jo, han var där. Hallå? Kan ni säga något av våra namn här? Vi är 5 personer här. Välj ett namn. Kan du säga flickans namn? Vilken våning är hon på? Är det källaren eller bottenvåningen eller... Vad är det som låter? Hör ni det? Jag hör det. Andra gången jag hörde den. Är det du som gör den i foten eller? Nej. Jag ser ett byggstil. Amen. Är flickan här? Kan flickan komma fram till mig?
Kan du komma och ta mig i handen här? Kom och ta min hand. Hör du inte? Ja, det där var ju... Det där var golvet. Ja. Det var så. Det kom som typ knäpper. Kan flickan komma och ta mig i handen? Alltså det som jag, alltså, vad ska man säga, kallar det? Spökkylla, eller vad ska jag säga. De visar sig inte på temperaturgrejen här, men ibland så känner man så här, fan, det är kallt alltså. Ja. Här, jag känner att det är kallt här. Så dra från fönstret. Det är dubbla fönstret. Jag kände den kylan när vi gick ner för tjänstetrappan till konferensrummet förut. Mm. När vi gick med radion eller vad ska jag säga. Då kände jag riktigt att jag började så här frös och skakade i lyfttrappan. Ja. Sen gick det över. Det är ju en naturlig kyla också här. Så det, men det är bra, ett gammalt stenhus. Ja, det, så det, så det, men ibland så känner man att det är liksom smyger kallare på än vad det ska vara. Ja. Och så på vissa ställen bara. Det är ganska kort tid. Vad sa du? Det är ganska kort tid. Ja. Ja, vi går vidare. Att någonting hugger här, det är jag helt övertygad om. När jag frågar om det är någon som finns här. Ja, precis innan jag kom. Ja. Ja, vi hörde det allihopa liksom. För jag ofta hör någonting bara med sina egna öron liksom. Det är ju ytterst sällan. Här någonstans. Det var liksom typ här någonstans. Ja, vi kom här. Ja. Jag reagerade direkt på det sen. Ja, jag också. Ja, alla. Och därför var jag tvungen att fråga er om det. Och då någon av er som sa någonting. Var det nära? Det känns som... Jag vet inte. Jag tycker det känns som att det kom från... Det är ja, precis. Något från någon rum så här. Var någon som rörde sig här nyss? Vad var oss här? Nu ser jag, titta. Kom och var med oss, vi är inte farliga. Vi vill inget illa. Du kan vara med oss och berätta om det. Kan du komma och lysa upp knapparna igen? Om det är lilla flickan, gå fram och ta på lamporna en gång till och visa att du är här. Försök att putta ner den där lampan, den gröna lampan. Putta på den, ta i allt du kan så försöker du få den att ramla. Kan du få den gröna lampan
alla lampor lyser upp, ända till rött. Om du går nära lamporna, om du går så nära dem som du bara har, då kommer de lysa ännu mer. Och när de lyser mycket så ser vi att du är här. Så om du går så nära de här lamporna som du bara vågar. Hallå? Kan du hoppa i golvet precis framför den här gröna lampan? Hoppa så mycket du kan där. Kan du knacka efter mig? Någonting putta ner. Speciellt den där som står så jävla stabilt. Ja. Det skulle vara imponerande. Den här är inte lika, för den har ju lite mindre yta som den står på. Ja. Nej, vi går vidare. Dock om den där ramlar när man ber om det. Ja, då. Ja, då är det intressant. Som i dragontorpen. Det är helt sjukt. Ja. Har ni varit med där? Ja. Att det här? Ja. Kolla på episoden dragontorpen. Vad tog skuppen? Det var intressant. Ja. Ja. Då kom upp till våningen där det satt skuggfigurer. En kvinna, och här var det jävligt kallt. En kvinna i ett av rummen här borta. Vi har ställt upp en webbkamera här. Dörren ska öppnats. Fast den var låst. Ja. Flera gånger. Så vi behöver ju... Här är ju sånt där rum också som... Hallå? Åh gud, vad kallt då här. Jag fryser. Visst fryser du också? Ja, jag fryser. Det var skitkallt. Vi fick ett jätteutslag på EMF-mätaren, men jag hann inte filma det, men... Fan, här alltså det här är ju kallt så utav helvete alltså. Jag skakar bara. Det ser ju kallt. Det är bara stå och frysa. Här fick du, det var som en vindpust och det är jättekallt. Vi kände vi fick utslå på EMF-mätaren samtidigt som båda frös till liksom vi gick här i korridoren. Nej, nu slutar det vara kallt igen. Alltså det var som att huttra liksom. Det var ja, jag kände det här. Ja, det kom här. Det kom här. Det är lite kallt på ryggen. Kolla! Jag sa det. Jag fick världens bris. Gör det där igen. Så blir det jag fris. Jag flyttar på mig lite grann så inte det är min telefon jag fick. En gång till. Kom fram till den här. Kom fram till oss. Ja, det här är ju svinkallt alltså. Det är inte kallt med. Ja, det är kallt på min rygg. Skräm Alexander igen. Om du vill, du får göra det. Du får springa nära honom.
Men du säger, nu försvann det kalla. Ja. Två sekunder efter känner jag hur det blir iskallt och så börjar den pipa. Vad kallas det numret? Har du någon namn? Eller? Mission Impossible. Mission Impossible, okej. Okay. Nu kommer vara jättemörkt. Och här ser man ingenting. Ska jag visa det? Ja, det är kallt också. Ställ mig att den är mitt på natten på. Får du ut. Fri, släck. Ja, släck. Är det någon här? Vad var det för speciellt det här rummet som han... Jag tror att det här får han hoppa. Okej. Okay. Var det någon som hoppade ut genom fönstret? Ja, men det var en affärmer som berättade om att det var två gubbar som brukade spela damer och schacken. Titta. Och en av dem var där. Vem är det som är här? Titta. Det där var på båda. Det var på båda. Och det var kraftigt. Riktigt bra. Gå fram en gång till och gör likadant. Precis när ni började snacka om att hoppa ut genom fönstret. Ja, precis. Du som hoppade ut genom fönstret. Kan du göra det där igen? Du var fram och kollade på grejerna. Det var jättebra jobbat. Kan du välta den apparaten med den gröna lampan? Kan du välta den? Om du gör likadant igen och får vår utrustning att låta sådär och blinka, då bekräftar du verkligen att du är här. Gör det en gång till så blir vi jätteglada. Det var riktigt kraftigt. Mm. Jag undrar vad som kan få en människa att hoppa ut genom fönstret, bara sådär. Att man bra. Otroligt dåligt. Han var inte senil eller sånt där? Eller? Nej, det var han trodde... Då tyckte han att det var gamla gubbar, men nu lät han titta på. De kanske var inte 40-50 års ålder. Okay. Kanske, det bodde två män. Och den ena öppnade fönstret och hoppade ut. Hur gammal var han som var det? Pernå? Ja. Nej, men han som såg det. Hur han, nej, han som såg det. Det var två karlar i ungefär samma ålder som delade rum. Ja. Och den här... Färre som hette mig, han kanske var 15 när han kom in i det här rummet, såg ett fönster öppet och så frågade han vart den andra är, han hoppade ut. Han dog på en gång, men... Ja, fast det var inte oknallt, för han hade ju fyra våningar ner. Det överlevde man inte. Kom och lysa upp lamporna igen då. Visa att det här. Kom och ta på den gröna lampan. En gång till. Gå fram och pillra på utrustningen där framme på mitten. Är det kliv på plattorna på golvet? Du kan kliva på dem, de är jätterätta att kliva på. Vält den där apparaten med gröna lampan. Putta ner den. Ta i allt du kan. Då går vi härifrån. Lyckas du med det, då går vi härifrån. Det var inte för mycket. Det finns en viss av lyssnarna kvar. Ja, precis. Det är då man ganska går rakt ut. Ja, men det där är ju skumt att den lyser upp så här mycket. Sen det blir helt lugnt igen. Mm. Kan du få lamporna lysa upp så går vi härifrån. Vad heter du? Du är irriterad över att vi är här inne. Hör de jättetydligt. Hör någonting. Det är jävligt kallt på min högra arm. Alltså. Det blir kallare och kallare här inne. Är det kallt bort hos dig? Ja, det räcker, men det står ju mot fönstret. Ja, där förstår jag. Jag känner att det är kallt här runt min... Just här jag står. På min högersida. För det lät nästan som att någon som bara gick mot den här dörren. Mm. Ångrar du att du hoppade ut genom fönstret? Ja.
Alltså vad fan, det är fan med kallt på den sidan alltså. Men det här är lite kyligt alltså. Det är inte bara... Ja, vi går vidare. Ja, tar vi inte fan. Jag vet inte, den här korridoren först när jag var där. Stå på den här samslagen där. Tystnad. Hallå? Är flickan här? Kan flickan komma upp? Kan gå upp för trapporna om du är där nere? Det låter som några ljud, men kan jag... Fotsteg. Det är inte hunden då? Nej, han valt, han går där ute från... Nej, han är sin kontor. Är det någon där nere? Hallå? Kan någon komma upp och hjälpa mig här uppe? Jag behöver hjälp. Kom och hjälp mig. Stängde vi den här dörren efter oss eller lät vi den vara öppen? Den står vid gavlan. Stäng dörren efter oss då, så hörs det ingenting där uppifrån. Just det här nästan behöver vi knappta på egentligen. Mm. Egentligen. Vad sa du? Här behöver vi knappta på egentligen. Just det. Nej, stäng av oss så får vi se hur mycket... Nej, jag behöver inte ha den. Det här klarar det ganska bra om det inte så här, om det är en jättestor slottssal. Hallå, finns det någon här inne som vill kommunicera? Någon som vill prata? Det är någon som går om förut. Lätt som dunsar. Sen kan vi ta det. Om det är den här, kan vi gå till Alexander? Han tycker att det är roligt att komma. Kan du säga ditt namn? Någon ska spela på speldosan här inne då? Eller kan jag sätta igång den? Så du som det är när de är uppe så det är så lätt då. Hallå? Kan de komma hit och ta på den gröna lampan? Visst är de rakt ovanför oss nu typ, eller? Ja, ja. Precis. Det här är gamla köket. Det är gamla köket. Det är gamla köket. Det är matlist där borta. Vi kan bara gå till matsalen och vara på. Här nere har jag mycket personal som jobbar när det var vården på slutet. Vägrar jag gå ner i köket. Mm. Och tyckte
Och just nu verkar du upp, men du får gärna komma hit och prata med oss ifall du är. Så kan vi verkligen föra så mycket oljud där uppe egentligen? Ni får jättegärna komma fram till oss och prata med oss. Kom fram till Alexander, honom känner ni igen. Det verkar inte vara någon som vill prata med oss här. Ska vi gå vidare till andra delen av källan? Vi ska bli isolerings. Eller ska vi köra spelet på också på en gång? Det kan vi göra. Vi kan ju nästan gå ner till källan och liksom, vi kan bli isoleringscellen på andra sidan. Ja. Hej då! Tammarna bara sitter. Pappa, lite så. Hallå! Vad är det här? Jag bara smakar hon i höjden. Ja, det är så lätt nu. Det är så bra då. Hallå? Har vi någon med oss? Hallå, kan du presentera dig? Kan du säga ditt namn? Det är barn. Det är många barn som är vakna på den här tiden. Eller jag kan vi förinspela lite grann. Vad heter du? En man ska ha hängt sig här uppe. Se här uppe. I rören här uppe. Är du kvar här, mannen? Här. Jag känner det. Hallå. Stämmer det att du hängde dig här? Känner du igen Sofia och Alexander som står här? Känner du igen oss? Vad heter mannen som tog självmord här? Vill du att vi ska gå härifrån? Ska vi inte vara här? Vad hängde du med?
När du hängde dig själv, vad använde du för typ av... Var det ett rep eller var det något annat? Hallå! Hallå! Ja, jag hörde. Direkt. Följ med oss nu då! Hallå! Ska vi gå ner på andra sidan? Andra kan vi göra? Källaren eller? Ja, där är... Ja. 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 Vad säger du? Det är pappa som är till oss. Nu får du köra med lampan där. Hallå? Vad sa du? Hallå? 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 Vad heter du? Kan du säga ditt namn? Ner här i källaren nu. Vi kommer nu. Nu kommer vi. Kommer vi ner. Jag kommer att hälsa på er nu. Alla på er? Ja. Är någon som har dött här nere i källaren? Ja, det. Visst är den lilla flickan här? Hallå?
Kan du se och höra oss? Hallå? En gång till. Har vi någon med oss som vill kommunicera? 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 Jasmin, vad sa du? Finns Thomas här nere? Thomas! Hallå? Den där blinkar till precis. Hallå? Tala igenom den här som Alexander håller i sin hand. Kom fram till den. Använd den regim du har. Ta energi från oss. Manipulera och kommunicera igenom den här. Finns det någon här nere? Någon som vill prata? Kan du säga mitt namn? Jag heter Joel, kan du säga Joel? Kan du säga Tobias? Hallå! Det här kommer att ta på Olas data. Ska vi ha oss i här innan vi pratar över det här? Har vi någon med oss här inne i rummet? Vem är det vi pratar med? Är det Thomas vi pratar med? Hallå? Det känns som att jag kämpar på ryggen. Du behöver inte köra på båda. Tobias. Vad säger du? Du behöver inte köra på båda, det är bara slöseri. Det, annars kommer du ta slut på en gång. Ja. Den lyser upp tillräckligt bra med bara en förlåt.
Har vi någon här inne? Hallå? Finns det med energier här nere? Ska vi prata? Vi kommer till cellen. Vi kommer till cellen. Vi kommer till cellen. Vi kommer till cellen. Är någon som sitter i cellen just nu? Sitter någon i cellen? Vad sa ni? Ja? Vad sa ni? Ja? Vad sa ni? Ja? Vad sa ni? Ja? Är det någon som sitter i cellen just nu? Kan du säga vad du heter? Ronny. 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 Jag vet inte. Ja, det kommer jag. Men jag står väldigt fint när jag får. Vad annat? Var du? Vad sa du? Vad sa du? Vad sa du? Är någon som varit inlåst här inne? Thomas här.
någon som har... Han har varit inlåst där. Nej. Är det en kvinna som är här med oss nu? Lilla flickan, är du här? Ja, men det är upp. Finns det någon där inne? Kom och ta på den där gröna lampan. Finns det själar här nere? Vad sa du? Finns det själar här nere? Många. Hur många då? Det släppte så många. Oj, men det kan inte bli en. Nu visar du upp den nu. Det jobbar mycket till. Vad är det? Det är någon till som. Kan du komma och ta på den gröna lampan igen? Kom och ta på den så lyser den upp. Hallå! Du kan ta fyra. Finns det någon här? Vem är här nere? Ja. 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 Har du bott här? Du har varit patient här. Hur gammal var du när du kom hit? Vet du inte? Vet du inte hur gammal du var? Nu får du göra den här fiskar. Oj, jag fick ha ett skål där i jävlar. Hallå?
ingenting som kan störa här. Nej. Det är eluttaget på väggen eller vad det är som ringde att fönstret. Det är inget som stör. Hallå? Kan du komma ut i cellen? Är du fast på den här platsen? Sitta i cellen. Varför är du kvar här? Nu är det kallt, nu är det varmt. Kan du säga ditt namn? Vad heter du? Ja, det går väl upp. Ja. Vad heter du? Allan. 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 Det lät som en man faktiskt. Det lät som Allan. Ja, Allan. Heter du Allan? Allan. Men jag fick lampan. Är du med oss, Allan? Lasse Johansson. Lasse Johansson. Lasse Johansson. Lasse Johansson. Lasse Johansson. Nej! Ta energi från oss och se ditt efternamn en gång till. Allan. En gång till. Allan. En gång till. Allan. En gång till. Allan. Hallå Allan. En sista försök då. Kan du ropa hallå Allan? Du kan säga hej då i alla fall. Hej då. Vill du att vi ska gå nu? Ska vi gå nu? Kan du ropa hallå Allan? Ja, det går upp. Ja, det går upp. Ja, hon ska ta sig. Ja, det ser jag inte. Jag har fått en... Jag har fått det. Jag har fått det i fickan. Det är kul att du gjorde det. Jag Efter undersökningen av Skärbergs lanthandel så trodde vi inte att vi skulle stöta på ett likadant ställe med så mycket aktivitet när det handlar om paranormala fenomen. Vi hade fel då Alborgen är full av aktivitet i hela byggnaden.
Detta är som sagt del 1 där vi undersöker alla våningarna med videokamerans mikrofon och EMF-mätare i jakten på att dokumentera EVPs. Fann vi då några paranormala fenomen? När jag har gått igenom vårt material så får man känslan av att något hemligt eventuellt döljer sig i källaren. Detta är ren spekulation, men då vi får EVPs som till exempel där är något förvarat, vet de om, så börjar man undra. Det var ju en skandal där tidigare då det bedrevs som barnhem. Kan något ligga gömt i källaren eller har något hänt där som de inte vill att vi ska veta om? Eller tror de att vi vet var denna gömma eventuellt kan finnas? På frågan hur många själar som finns här nere så fick vi siffran 4. Källaren är för övrigt fylld av olika röster som säger sina namn. Vi får även kraftiga EMF-utslag vid den gamla cellen. Alla våningarna är intressanta, men våning 1 där vi dokumenterade spökkylan i korridoren är nog allra mest intressant. Tyvärr så lyckas jag redigera in fel våning på spökkylan. Denna kyla är från våning 1, men allt annat som associeras med våning 2 stämmer. Varför det blev fel beror på att vi gick ner till våning 1 efter vi har varit på våning 2. Hallået på våning 1 då jag går förbi en dörr är riktigt bra. Ett direkt svar på mitt hallå som videokamerans mikrofon fångar. Hallå. Vi får även kraftiga utslag i ett av rummen på båda våra EMF-mätare där man tog livet av sig genom att hoppa ut genom fönstret. Vem är det som är här? Det där var på båda. I slutet av korridoren på våning 1 så frågar Tobias om den lilla flickan kan komma och ta på EMF-mätaren som står på golvet. Det tar 30-40 sekunder, sen så lyser EMF-mätaren upp. Om det var flickan är svårt att säga. Det kan ju ha varit någon annan eventuellt energi som gick fram mot vår mätare, eller så kanske flickan var blyg och inte vågade gå fram direkt. Spekulation som sagt, men att något är där råder det inget tvivel om. Detta baserar jag på all aktivitet i korridoren med EVPs och EMF-utslag. Har svårt att tro att detta skulle vara en slump. Att det råder stor aktivitet i källaren och våning 1 är det ingen tvekan om.